Ja, så kommer jag äntligen till ända här och så nu sitter jag här med omläggningen och sådär. Så att om ni vill se video på mina ben och fotsår som jag haft tidigare, så finns det ett video längre tillbaka, en lång video och en korta video, så man kan se hur det har varit historiken då. Men det är i alla fall mycket bättre nu, så att det känns skönt. Och jag har gått ner ungefär 4 kilo har gått ner sedan i juli månad, så att nu väger jag faktiskt, jag trodde jag skulle ligga på 205. Ja, i bästa fall tror jag, men nu ligger på 200,70, så att det har gått ner ännu mer i vikt, så att det känns skönt. Så att, och klockan är sådär 10:55 nu då, så sköterskan hon har klippt av båda bandagerna på fötterna och benen och ska lägga om och sådär. Så att vi syns i ett annat klipp framöver här, så ha det bästa allihopa, vad de möter på själva. Ha en fin dag, hej! Ja, då var det på väg till Tallbacken här nu, så nu har jag ungefär en halvtimme på mig och någonting sånt att fara vidare, så att jag ska se här. Men klockan, oj, 12:37, så att då är det 20 minuter, så att det är så här, typ, 22 minuter, så nu ska jag passa på att ringa in och till, så ska jag lunka på, så att, ja, men vi ses sen, ha det bäst allihopa, hej! Kort glimt här, jag gick upp till vårdcentralen och sen har jag grejat där jag skulle och sen genvägen hit till servicen med oss, och nu sitter jag på bänken och vilar mig lite grann, eller på en bänk här och så, och nu ska jag på väg ner för byn, så att ja, jag får se vad det blir med musiken och spela in sen också då, så att, men ha det bäst, så syns vi i nästa klipp, hej! Jag har satt mig här en liten kort vända på de här bänkarna här vid kommunalhuset på Pemmets torg här. Det är väldigt trevligt att slå sig ner här också en liten annan. För att tjusiga dalahästar där borta. Ingenting som jag skulle vilja släppa på hem kanske. Men de är tunga. Men nu ska jag in här vid den. Jag vill ha rondellen där borta. Där. Hallå. Så jag ser inte rondellen. Ja, den är där borta i alla fall. Jag spelar nog. Ja, det syns inte så bra nu när solen skiner här. Kanske, jag hoppas att jag packar in någorlunda här då. Ja, men ha det bra allihopa, så nu ska jag vidare åt det här hållet. Alltså. Ska jag sen småningom hemåt. Så att... Japp, jag kommer med lite mer information så småningom. Så att ha det bäst.